Hjärtligt välkomna. Först av allt så vill jag säga att jag är otroligt glad att ni är här. Jag tänkte börja den här dagen med lite inspiration och visa många olika exempel på hur man kan hantera webb-tv eller den rörliga bilden i sin kommunikation. Min spontana tanke när jag hör ordet close så är det bra möten. Det är bra möten med människor, det är bra möten utifrån mitt yrke. De ger mig mycket, både på det personliga planet och yrkesmässigt. Det är ett sätt att träffa professionella vänner. Du har alltid de bästa föreläsarna som kan träffas, vilket är svårt att göra. Det var svårt att se dem vid andra tillfällen. Och tillsammans med de här föreläsarna så diskuterar du pauser med dina yrkeskollegor eller branschkollegor och vidareutvecklar diskussionen. Du tar dig långt fram i karriären, tack vare det. Spontant skulle jag säga att close för mig är ett tillfälle att få energi i vardagen via väldigt bra föreläsningar. Så att med aktiv egen närvaro och med rätt kollegor så kan det vara väldigt givande. Close är för mig ett väldigt bra nätverk i första hand. Med väldigt bra människor att träffa regelbundet. Jo, jag kom hit till ett close-möte för marknadschefer och på frukosten så stod jag vid ett bord och pratade med en, eller mer eller mindre lyssnade på en tjej. Hon berättade om ett yrkesliv som lät väldigt spännande och detta ledde till att vi bokade ett möte och numera har vi gemensamma kunder. Hennes man är kund hos mig och jag är hyresgäst hos honom. Och vi har tillsammans byggt upp ett nätverk på ett dussin kontakter. Grunden i det här är, tycker jag, att man kommer hit, man träffar människor som har mandat på jobbet och som kan påverka, som älskar att påverka och kanske coacha andra människor också. Plocka upp telefonen när det behövs och ringa någon och helt enkelt ställa en fråga eller få ett tips ifrån någon som kan ha bra idéer.